Området för ångest och depression, i och med att sjukdomen sällan baserar sig på mätbara fysiska symptom och därmed lämpar sig för begreppsbestämning. Perry lägger sedan fram 3 huvudsakliga strategier till företagsledare för vad han kallar att underblåsa skapandet av psykiatriska sjukdomar. Den första är att ge ett tillstånd större vikt, eller att få allmänheten att tro att ett lindrigt eller temporärt psykiskt problem är mycket värre och mycket mer utbrett än vad som verkligen är fallet. Innan antidepressiva SSRI-medel lanserades ansåg till och med psykiatriker att depression bara var något som 100 människor på varje miljon led av. Sedan dess har uppskattningarna ökat till så många som 100 000 fall på varje miljon, en 1000-faldig ökning. Resultatet är att ungefär 10% av alla amerikaner, cirka 27 miljoner människor, just nu tar antidepressiva medel 2 gånger så många som 1996. Very good marketing that all, expressions of human emotion, deep sadness and fear and anger and whatever else they happen to be are now classified as, a major problem, a psychiatric problem, a psychological problem that needs to be dealt with drugs. En annan psykiatrisk sjukdom, bipolärt syndrom, ansågs också vara sällsynt och bara 0,1% led av det när det först inkluderades i DSM-3. Idag påstås det att så många som 10% av befolkningen, 100 gånger fler än den ursprungliga siffran, lider av det. Pediatriskt bipolärt syndrom fanns inte ens med i DSM när Harvard-psykiatrikern Dr. Joseph Biederman började publicera studier som hävdade att humörsvängningar hos barn inte var normalt beteende, utan egentligen psykiska sjukdomar. Biedermans disease mongering fungerade. Under bara det sista årtiondet har antalet barn som fått diagnosen bipolärt syndrom ökat med 4000%. Men vad föräldrar inte fick veta var att 25 olika läkemedelsföretag hade sponsrat Dr. Biedermans arbete. Exakt hur stort inflytande de hade haft avslöjades inte förrän en senatsundersökning 2008 förde fram i ljuset att Dr. Biederman hade underlåtit att redovisa en inkomst på över 1,6 miljoner dollar från läkemedelsföretag. Men dessa avslöjanden rör inte psykiatrin i ryggen. Pediatrisk bipolärt syndrom accepteras fortfarande i vida psykiatriska kretsar. These labels are being applied to younger and younger children, which I think is really, a sad case. Not sure I agree with any of those labels to begin with, but let alone for them to be applied universally to young kids. This idea that childhood itself is a psychiatric disease is simply based off some completely unsubstantiated idea that got printed in the psychiatric manual, and there's no science behind it whatsoever. Strategi nummer 2 för disease mongering: omdefiniera ett redan existerande tillstånd. Denna taktik tar ett vanligt sinnestillstånd och omformar det till en psykiatrisk sjukdom som nu måste behandlas med piller. Ett typexempel: vintertrötthet, ett vanligt psykiskt tillstånd som kommer sig av vintermånadernas knappa ljus, men som har omdefinierats av psykiatriker som årstidsrelaterad depression, en psykiatrisk sjukdom som kräver psykiatrisk behandling. Ännu ett exempel är en kvinnas ombytliga känslor under menstruationen som av psykiatriker har benämnts premenstruell dysforisk störning. Och denna psykiska sjukdom fann man inte i ett laboratorium. Den uppfanns på läkemedelstillverkaren Eli Lillys marknadsföringsavdelning. When Prozac patent came up, they realized they needed to come up with some sort of new to keep the money rolling in, and they came up with a new disorder. They just made it out of thin air. The premenstrual dysphoric disorder, the PMDD, and then the new wonder drug, which was Serofem. Which, if you look at Serofem on the back of the label, it just says this is Prozac, and they were able to keep that patent so that nobody else could make it, so that they could keep that money rolling in. Many of the drugs today are simply drugs repackaged. They're drugs that had a patent and now are generic, or now get called something else, or they decide now to use them for something else. Strategi nummer 3 för disease mongering: skapa ett nytt tillstånd för ett ouppfyllt marknadsbehov. Till exempel tvångsmässig shopping, en störning som psykiatrikern Dr. Jack Gorman gjorde allmänt känd. Gorman hänvisade vid sina offentliga framträdanden till en ny studie som hävdade att så många som 20 miljoner amerikaner, 90% av dem kvinnor, kunde ha detta problem.
Vad han inte sa var att studien hade finansierats av Forest Laboratories, tillverkaren av det antidepressiva medlet Celexa, och att han anlitats som konsult av åtminstone 13 läkemedelsföretag, däribland Forest Laboratories. De flesta konsumenter har aldrig hört talas om begreppet att marknadsföra sjukdomar i vinstsyfte, men det är välkänt inom reklam- och läkemedelsindustrin. År 2005 skrevs en affärsrapport av Reuters för läkemedelschefer som sa att förmågan att skapa nya sjukdomsmarknader inbringar oräkneliga miljarder dollar i läkemedelsinkomster som skjuter i höjden. Och att de kommande åren kommer i ännu högre grad att vittna om företagssponsrad sjukdomstillverkning. If I can't get along with my husband, take a drug. If I'm feeling a little depressed, take a drug. If I can't study properly, take a drug. We become a fast food, what I call a fast food, fast drug society. Man kan då ställa sig frågan, ifrågasätter någon denna ohejdade ökning av extremt tvivelaktiga och vetenskapligt obevisade psykiska diagnoser? I april 2006 fick British Medical Journal oavsiktligt svar på den frågan när de publicerade en banbrytande studie som offentliggjorde en psykiatrisk sjukdom som man nyligen funnit. Motivational Deficiency Disorder, eller MODED. Den karaktäriserades av letargi och en ovilja att arbeta, och man påstod att miljontals människor led av MODED. Men när massmedia världen över okritiskt sände nyheterna sa tidskriften Sanningen. Studien var del av deras första aprilnummer. Men skämtet var träffande. Disease mongering fungerar. Till och med människor som är helt sinnesfriska kan bedömas vara i farozonen och rekommenderas läkemedelsbehandling. En studie som publicerades av det amerikanska läkarförbundet uppmanade alla som drabbats av stroke att ta ett antidepressivt medel för att förhindra depression, oavsett om de var deprimerade eller inte. Senare fann man att författarna till studien hade hemlighållit finansiella band med tillverkaren av det antidepressiva medlet Lexapro. Preventiv läkemedelsbehandling är framtidens våg. Som en expert anmärkte, man kan tydligen tjäna oändliga summor på att marknadsföra läkemedel för sjukdomar och ännu mer på botemedel som minskar risken att drabbas av sjukdom. And of course, every time they come out with a new mental disorder, then they come out with a new drug to counteract it. At least to me, it seems like nothing more than a marketing ploy. There are certain executives in the pharmaceutical manufacturers that have stated that one day in America, every person will be on drugs, healthy or not. Med dessa sinnrika kampanjer för disease mongering tar nu 100 miljoner människor världen över psykofarmaka. Och som ett resultat omsätter nu psykofarmaka-industrin över $150,000 varje minut. Som en konsumentrådgivare sa, man kan tjäna hundratals miljoner dollar på ett preparat, till och med på ett dåligt sådant, om man har den rätta marknadsföringskampanjen. Vilket för oss till nästa fråga. Nu när denna disease mongering skapar illusionen att psykisk sjukdom är ett utbrett fenomen, hur säkra är de medel som psykiatrikerna skriver ut som behandling? Statliga övervakare ska skydda patientens välfärd. Så varför tillåter man att så mycket farlig psykofarmaka finns på marknaden? En gång i tiden ansågs USAs Food and Drug Administration vara förstklassiga när det gällde läkemedelssäkerhet. Men det gäller inte längre psykofarmaka, som numera praktiskt taget godkänns av psykiatrikerna och läkemedelsföretagen själva. FDA:s rådgivningspaneler som rekommenderar godkännande av psykofarmaka har länge fyllts av psykiatriker med finansiella kopplingar till läkemedelsföretag. En studie visade att på 92% av alla rådgivningsmöten det senaste årtiondet fanns det åtminstone en medlem med intressekonflikter. Som svar på anklagelsen om intressekonflikt säger FDA att de försökt finna experter inom mentalvård utan kopplingar till läkemedelsindustrin, men att de inte kan finna några. För att lösa detta gör de undantag och tillåter en psykiatriker att sitta med på en rådgivningspanel för psykofarmaka, trots att han har en finansiell intressekonflikt och får upp till $50,000 per år från läkemedelsföretag. The advisory panels that review drugs, most of these people are direct recipients of money from
usually the drug understudy, the company that's submitting the drug, and they waive the conflicts most of the time. So it's pretty pervasive, and it's quite insidious. Full waivers have been granted to the following participants: Dr. Andrew Leon for his role as a member of a data safety monitoring board for an affected firm. He receives between $10,001 and $50,000 per year. Dr. Bruce Pollock has been granted a limited waiver for his activities on an advisory board and speakers bureau for an affected firm in which he receives less than $10,001 per year. Ms. Jean Bronstein for her ownership of stock and a bond in an affected firm in which the value falls between $50,001 and $100,000. You could be paid massive amounts of money by the drug companies, in this sense, and then turn your head here and say, okay, now I'm going to review the drug. And that huge conflict of interest was not to be discussed. In fact, they didn't want people putting it out there. That was the policy. So they still allow it. They still allow that conflict to continue. But now it's meant to, I guess they're supposed to acknowledge if there's a conflict of interest. But acknowledging the conflict and getting rid of the conflict are two different things. Svängdörren mellan myndigheterna, den akademiska världen och läkemedelsindustrin är en av psykiatrins sämst bevarade hemligheter. It's a revolving door, FDA and drug, FDA and drug. So we have a system where those institutions that people trust, want to trust, would like to trust, are truly untrustworthy. Ett typexempel, Daniel Troy, en före detta lobbyist för läkemedelsföretagen, anställdes som juridiskt ombud för FDA och började inlämna rättsliga dossierer som gynnade läkemedelsföretagen och motarbetade preparatens offer. He was the drug lobbyist lawyer, and then he became the general counsel of the FDA. I mean, they talk about having the wolf watch the chickens. Efter att Daniel Troy lämnat FDA återgick han till läkemedelsindustrin och är nu vicedirektör och juridiskt ombud för läkemedelsjätten GlaxoSmithKline. Det är i denna atmosfär FDAs psykiatriker godkänner att läkemedelstillverkarna säljer sin psykofarmaka. Men den kliniska prövningen ska inte ta slut där. Det återstår fortfarande ett steg. Fas 4. Fas 4 innebär att läkemedelsföretagen måste spåra de negativa biverkningar som otvivelaktigt uppstår bland den breda allmänheten. En grupp som vida överstiger det lilla urval som testas under fas 3. Bara det antal biverkningar som nu framkommer har gjort att en konsumentgrupp har varnat att de flesta problem som ett preparat orsakar inte kommer att dyka upp förrän preparatet har varit på marknaden i åtminstone 7 år. The meds are not tested long term before they get approval from the FDA. The studies tend to be a matter of weeks or a few months, but nothing looking at over the years. And the data that's coming in now from Europe and also in the United States is that the side effects are deadly. Istället för att i säkerhetssyfte övervaka effekterna efter att medlet har marknadsförts omvandlas nu den kliniska prövningen under fas 4 till forskning i ett nytt syfte. Att testa psykofarmaka för andra psykiatriska störningar. Till exempel Zoloft som FDA godkände 1991 för behandling av allvarlig depression. Sedan dess har man även godkänt att medlet används för tvångssyndrom, posttraumatiskt stresssyndrom, premenstruell dysforisk störning, paniksyndrom och social fobi. 2005, det sista helåret innan det förlorade sitt patent, drog Zoloft in 3,3 miljarder dollar brutto. Och som med annan psykofarmaka är en stor del av den summan ren vinst. 100 Xanax-piller kostar till exempel bara 2,5 cent att tillverka, men i butik kostar de i genomsnitt 136,79 dollar, vilket ger en vinst på över 500 000%. Av den anledningen har läkemedelsföretagen en vinstmarginal på cirka 16%, 3 gånger över det normala för de flesta företag. År 2006 betalades de verkställande direktörerna för de 10 största läkemedelsföretagen i genomsnitt 18 miljoner dollar per år. Nästan 400 gånger så mycket som inkomsten i en genomsnittlig amerikansk familj.
Även investerare är svaga för läkemedelsföretagens tillverkning av psykofarmaka, eftersom psykiatriker aldrig skriver ut dem för att bota mentala